Varmt välkomna till den här workshopen i att livesända effektivt. Jag heter Martin Smedjeback och är aktiv inom Extinction Rebellion men också i djurrättsfrågor. Och har varit hållit på med livesändning, ja, men kanske det är 10 år eller någonting sånt har jag för mig. På olika sätt. Jag är inte professionell men jag har lärt mig en del under vägen som jag gärna delar med mig av, tänkte jag. Och jag lyssnar gärna på vad ni också har för tankar och frågor men också erfarenheter ni som har hållit på med livesändning. Och man kanske har tittat på livesändningar och har kommentarer kring hur det kan göras ännu bättre. Det jag kommer att prata om ikväll det är livesändningar via Facebook. Men det finns naturligtvis andra sociala medier att livesända från. Och jag kommer dela in den här workshopen i 6 olika delar tror jag blev. Utrustning, bakom kameran, framför kameran, risker med livesändning och vad den som tittar på livesändning kan göra. Och även eftersändning. En sak som är bra är att innan du börjar livesända är att fråga dig själv, är det verkligen det bästa att just livesända? Eller kan det vara vissa fall där det är bättre att spela in med video som man sen redigerar och lägger upp i efterhand? Livesändning tycker jag har den fördelen att det går ut direkt. Det kan bli mer aktuellt på det sättet och vara mer attraktivt därför. En annan fördel är om man är på en aktivistsituation, det är det jag kommer att prata om primärt. Om det är ett känsligt område eller en känslig aktion, då kan ju faktiskt polisen ta ens utrustning ifrån en. Och där kan det ju vara en fördel att då redan ha en sändning uppe på nätet som de inte kan ta då. Men det kan också finnas skäl till att vilja spela in med video och inte sända det direkt då. Ett av dem är att man kanske inte vet vad som kommer hända i den aktionen så att man inte vågar riskera att sända ut det via live. Den kanske inte är så planerad eller andra skäl. Det kan också vara så att det är en aktion där det händer lite grann men sen så händer ingenting och så liksom får man vänta på saker som med inaktivitet då. Och då kan det vara bättre eventuellt att filma i olika delar och sen sätta ihop det till en sammanfattning. Fördelen med en videoinspelning är att den får ju högre bildkvalitet också. Men det kommer ju långt senare och det är inte säkert man hinner klippa eller det finns för- och nackdelar. Nu ska jag prata lite om utrustning och det finns naturligtvis mycket utrustning man kan köpa. Men jag vill säga från början, man behöver inte alls mycket av den här utrustningen som jag kommer visa upp. Och inte heller liksom samma typer man kan köpa. Man klarar sig på ganska många olika typer i olika prisläge. Men nu har det blivit så att jag fokuserar mycket på livesändning, mycket av min aktivism är det, så därför har jag valt att investera i en hel del utrustning. Och om man nu vill skaffa teknik som man kanske vill för livesändning så finns det mycket begagnat man kan köpa. Jag har själv köpt mycket material, mycket prylar på Blocket och liknande. Man kanske kan fråga sin organisation eller grupp eller liknande om det finns möjlighet att få ekonomisk stöttning. För man gör det ju oftast för en aktionsgrupp eller organisation. Det första som är lämpligt att börja med det är ju att ha en mobil att sända från. Och spelar ingen roll om det är en Android-telefon typ Samsung eller om det är en iPhone. Det går lika bra. Men det spelar roll hur bra kameran är faktiskt. Även om Facebook krymper sändningen en hel del i kvalitet när man livesänder så är det en stor fördel att ändå ha en bra kamera. Och då är det ju bättre med en nyare variant och de dyra varianterna är såklart oftast bättre kamera. Ofta använder jag min normala telefon som i mitt fall är en iPhone. Men jag har också köpt en extra telefon. I aktivismsammanhang så kallar vi det ibland en burner. Så jag har en sån här som jag köpte på Blocket. Och den har jag egentligen bara Facebook-appen på. Jag har inget annat.
Och fördelen med det är att om de nu skulle ta det, om det är en känslig situation, så har jag inget material där som skulle vara intressant för polisen. Och det skulle inte spela så mycket roll heller om jag förlorar. Annars, det är inte så roligt att bli utan sin vanliga telefon. Men om man har en sån extra telefon så gör det inte alls lika mycket. Och när jag då skiftar telefon och sänder från någon annan, ja, då får man ju skifta sitt SIM-kort också. Men det är inte så svårt. Och då kommer ju abonnemanget med då naturligtvis. En annan sak som är viktig är att man har mobildata att sända för. Och det kan bli ganska mycket mobildata. Jag tror att typ en livesändning på en timme, det kanske kräver 2 gigabyte eller liknande. Så det är bra att kolla om du inte har koll på hur mycket mobildata du har per månad och hur mycket du har kvar på just den månaden innan du ska livesända. Det kan man oftast göra på sin teleabonnemangssida. Så är det i alla fall på Tele2 som jag har. Där brukar jag gå in och kolla inför en livesändning. Sen är det bra att ha någon slags ställning som man håller telefonen på då. Och jag har en sån här sak. Just den här ställningen heter ShoulderPod X1 The Pro Rig. Men, och jag tycker den är superbra. Jag har inte träffat på något som är alls lika bra. Fördelen med det är att du kan hålla den med 2 händer. Och det är väldigt stabilt. Du kan hålla den med axlarna mot kroppen. Och liksom den följer med så bra. Men den verkar ha utgått, så den är svår att hitta. Men den kan finnas på något ställe om man nu är intresserad av just den. Men annars har samma företag som då heter ShoulderPod andra typer av varianter som borde gå bra de också. Är inte säkert att man hittar som man kan hålla med båda händerna dock. Det finns ju enklare naturligtvis selfie-sticks av olika slag. Men ju stabilare liksom den här riggen eller ställningen är ju bättre skulle jag säga det. En annan sak är mikrofon. Ljudet är kanske det viktigaste i en livesändning faktiskt. Så om man inte hör tillräckligt bra vad folk säger och vad som händer, ja, då slutar folk att titta tror jag. Så att jag rekommenderar starkt att investera i en extern mikrofon. För naturligtvis har en mobil en mikrofon. Men oftast så sker ju livesändningar utomhus och det kan vara mycket störande ljud av trafik och vind och liknande. Och då hjälper det mycket att plugga in en typ av mikrofon. Det finns ju sladdmikrofoner som ofta har en mygga. De är ganska smidiga. De är inte så himla dyra även om de har bra kvalitet. Så det kan man ha. Kostar kanske 600-700 för bra kvalitet. Den är enkel att koppla in. Man får bara kolla så att det är rätt koppling till din telefon. Den som jag först använde, sån här sladdmyggmikrofon, heter Love Mobile Sennheiser. Sennheiser brukar ha bra kvalitet på sina ljudprodukter. Men om man kan tänka sig att spendera lite mer så kan jag rekommendera en trådlös mikrofon. Och det finns många olika typer av trådlösa mikrofoner. Röde är ett märke som jag har använt enbart faktiskt. Jag har inte så bra koll på hur de andra är. Och de har också olika varianter. Det finns en som heter Röde Wireless Me. Och den är jättebra för livesändning. Den har 2 mikrofoner. Nackdelen med den är att den sparar inte något ljud internt. Så den går bara till livesändningen. Och jag har försökt att ladda hem livesändningar och sen använda ljudet till en videoinspelad. Om jag vill klippa ihop en video efteråt. Men det blir någon slags jättekonstig förändring på det. Jag har inte lyckats lösa det tekniskt. Så därför tycker jag att det är bra att ha en mikrofon som spelar in internt. Så att jag sen kan ta det ljudet därifrån och sen synka det med en videoinspelning. Och därför har jag köpt något som heter Röde Wireless Go 2 som är en annan variant.
Så där är fördelen att den kan man plugga in i datorn sen och tanka över ljudet i efterhand. Och nu har de nyligen kommit ut med Röde Wireless Pro som en uppdatering och kanske ännu bättre, men den har jag inte testat och den är något dyrare då. Men det här är den här Röde som jag har satt på den här och sen kopplar in i mobilen. Och den som jag kopplar i är då mottagaren till av ljudet. Det måste ju vara en mikrofon man spelar in med. Och då har jag en sån här mojäng. Vad heter den? Den heter Röde eller Rode Interview Go. Det kan man köpa till just den här handtaget då. Men mikrofonen är den som kommer med själva grundpaketet. Och det är bara att man sätter på den då. På det viset och sätter på. För de här kan man använda även på andra sätt. Man kan knipsa fast den på någon som man vill ha. Men om man ska gå runt och intervjua folk, då är det ju mycket smidigare att ha en sån. Och oftast då så brukar ju den som står framför kameran och håller i livesändningen prata i det. Och sen när man intervjuar någon så gör man ju så som man kan göra som reporter. Det här är lite överkurs, men om man då vill spela in en videoinspelning samtidigt så kan man ha en typ av actionkamera. Och här har jag en GoPro som funkar bra. De är väldigt tåliga och de är små och lätta liksom, så att de är enklare att arbeta med. Och där är också en väldigt fördel att ha en ställning som man kan sätta den på, annars är det väldigt svårt. Och där får man tänka på att rikta den lite snett så att den täcker ungefär samma del som man spelar in. Jag brukar alltid säga om jag intervjuar eller om folk ska intervjua som tittar i mobilkamera. Det är liksom den som är den primära. Så det blir lite snett, men det gör inte så mycket om man ska ta in den på den också. När det gäller den här actionkameran man har så är det bra att ha bildstabilisering på. Det är en av de stora fördelarna med en sån här actionkamera. De har väldigt bra bildstabilisering. Så även om du rör dig mycket så blir det en otroligt stabil bild. Men som sagt, det är ju överkurs det här med att även ta video. Då ska man ju ha kompetensen att kunna redigera någonting. Eller i alla fall ha någon då som kan göra det kanske. Lampa är någonting som jag inte brukar ha, men om det är väldigt mörkt så är det väldigt bra med extra ljus. Nu har jag faktiskt en lampa här som det börjar bli skymning här. Jag har en lampa som nu är riktad mot mig för att ni ska se mig lite bättre. Men då är problemet att det blir lite svårt med plats här. Så om man skulle ha en livesändning då skulle jag kunna byta ut den här och sätta lampan där istället. Det är en variant. De kostar inte så mycket heller. Det är bara att söka på en kameralampa och se vad som finns. Yes, det var mycket om utrustning. Men nu kommer vi till bakom kameran. Om du är den som håller liksom i det. Det är din telefon. Det är kanske din utrustning eller gruppens. Kolla så att du har inlogg på den sidan du ska sända ifrån. Det är ju viktigt. Du måste vara admin eller redaktör för den. Och det kan vara lite knepigt på Facebook att se faktiskt om man blir tillagd så att gör det god tid innan. Det kan ju hända att man vill sända på flera sidor samtidigt och det kan man faktiskt göra på ett enkelt sätt. Det heter korspublicering. Så när du är inne på Facebook då och trycker på live, innan du börjar liven så kan du gå in på inställningar och välja korspublicera. Men då måste du också vara admin eller redaktör för de sidor som du, alla sidor du ska korspublicera till. Så då får du fråga dem om du inte är det redan. Sen ska man ju välja en titel som är lockande och beskriver vad man gör. Den titeln kan man ändra i efterhand också. Och efter livesändning kan man ju beskriva lite mer kring vad som händer och så. Viktigt också att trycka på stör ej på telefonen så att inte man störs av samtal eller i alla fall minimera risken. Det har hänt några gånger. Det är någon som har ringt under en livesändning och det är inte det bästa. En fråga som ofta uppkommer är, ska man sända vertikalt eller horisontellt? Nu har jag ju en sån här ställning som ni har sett och då är det enda sättet att sända vertikalt. För den kan inte stå horisontellt och upprätt.
jag tycker att det finns goda skäl att sända vertikalt. Till exempel när man intervjuar någon, för då skulle jag ha någon som står här. Det blir väldigt svårt att få plats med båda två i rutan. Och även om man ser på dator så fungerar ju det formatet. Men nu är det ju många som bara kör på mobilen, och särskilt yngre. Och då är det saker som talar för det horisontella. Jag vet att många kortare videor framförallt är ju horisontella. Så det är lite av en smaksak och lite kanske vilka målgrupper man vill nå. Så. Jag upptäckte när jag köpte min burner-telefon, min Android då, att den gick inte att liksom vinkla så att man kunde sända vertikalt. Det var Facebook som inte ville det. Så då fick jag tips om att ladda ner en app som heter, ska vi säga, Screen Orientation Control. Och då tvingar liksom den appen till att göra det vertikalt. Så det kan man göra. Och då får man gå in på telefonen och välja Landscape Orientation. Jag tänkte nämna några generella filmtips som gäller både livesändning och annan videoupptagning. Och det är att inte röra kameran så jättemycket. Försök hålla den så still som möjligt. Och sen, naturligtvis så kommer man ju att skifta läge. Men gör det då långsamt när du gör det. Svep inte för mycket sådär. För kameran hinner inte med. Det blir bara blurrigt. Ja. Så, och försök göra jämna rörelser. Det kan låta självklart. Men det är också en träningssak att komma in i det och göra det lugnt. Och försök att gå nära också, sådär, för det blir mer dramatiskt om man får den närheten. Jag kan inte hjälpa! Det är jättedåligt! Jag står här, okej, är ni beredda? 1, 2, hej! Jag behöver hjälp mig! Naturligtvis så kan det också vara bra att se helheten. Vikten av att förebygga sjukdomen. I rökningens fall så sker... Till exempel om man har remelmammering, kanske man vill se det kanske uppifrån om man går upp på en trappa eller någonting, så man kan se helheten. Så experimentera det och gå nära men också längre ifrån, så att den som tittar får en helhetsbild av förloppet. Sen kan det vara en utmaning att liksom hänga med vad som händer i en aktion eller manifestation. Så det är bra att ha lite koll i, alltså särskilt du som står bakom kameran, lite ögonvrån. Händer någonting där borta? Kanske vi borde gå dit. Det är ännu svårare om det är någon som står framför och håller intervjuer att uppmärksamma vad som är på gång. Och då får ju ni kommunicera om ni är två stycken som livesänder. Var ni ska gå någonstans. Det är viktigt med sånt samspel så att... ni kan tipsa varandra om vad det händer saker. Ibland kommer det in frågor och kommentarer under livesändning, och då ser man ju då på displayen den som står bakom. Och det kan vara trevligt tycker jag att nämna dem om det är någon bra fråga eller fundering. Och då kan jag ju som är bakom säga det kanske till den som är framför om det är läge för det. Att här kom in en fråga, kan du svara på den? Då blir ju sändningen mer interaktiv, vilket ofta är trevligt. Nu kan man ju oftast följa på en livesändning hur många som ser just i det ögonblicket. Och ibland upplever jag att det är inte så många, det är kanske bara en handfull ibland. Om man är otur. Men bli inte för nedslagen av det. För tänk på att när den här livesändningen sen släpps så kan det vara jättemånga som går in på den. De kanske inte har haft chans att gå in på den just då. Och sen när sändningen är slut så glöm inte att trycka på publicera. Och när man gör det då får man valet att spara den i 30 dagar, brukar vara det automatiska. Men då brukar jag alltid gå in på det heter inställning för borttagning och ändra det från 30 dagar till ta aldrig bort. Då har vi pratat om bakom kameran. Nu tänkte vi skulle prata lite framför kameran. För jag rekommenderar väldigt starkt att vara två personer minst som gör en livesändning. Visst kan man göra en livesändning själv, men det är mycket svårare att göra, i alla fall om man ska se den personen också. För det blir ju många saker att hålla koll på, både kameran och vad du ska säga och liknande. Ibland har jag sett livesändningar där de
inte ha någon person framför, utan det är den som bakom som pratar. Men jag tycker det blir lite opersonligt lätt att inte kunna se ansiktet på den som gör det. Eller säga något ansikte på den som pratar. Så om det är möjligt så tror jag att det är det bästa. Jag tycker en livesändning är bra som visar personen som då inleder. Man kanske välkomnar de som tittar och berättar var man är någonstans, vad som händer eller kommer att hända. Och om manifestationen eller aktionen redan har satts igång, så är det väldigt snyggt att ha det i bakgrunden. Man ser det utvecklas bakom den här personen. Och liksom man bjuds in till att följa med på aktionen och följa vad som händer. Naturligtvis så kan den som presenterar framför kameran möjligtvis gå lite åt sidan om det är någonting spännande som händer och man vill följa. Och man liksom kanske fokuserar på själva aktivisterna som gör någonting om det är läge för det. Så att man behöver liksom inte prata hela tiden. Jag tror det är bra att ha växlingar mellan den som pratar och man får låta aktionen, manifestationen också ta plats för sig. Men sen om det kanske är lite lugnare, det händer inte supermycket just där och då kan man gå fram och prata med folk. Och då kan den som är framför kameran inta lite av en reporterroll, tycker jag är snyggt liksom, och börja fråga till exempel, vem är du och varför är du här, varför tycker du den här frågan är viktig, varför använder man den här metoden till exempel. Jag tycker alla de är bra ingångsfrågor. Sen för en reporter, nu är inte jag någon professionell reporter, men där är det ju det här att man övar sig att komma med följdfrågor. Så tänk gärna på det om du gör en intervju med någon. Men vad blir nästa spännande fråga? Vad är det du vill veta kring den här personen? Så var inte rädd för det. Allra bäst är det om du får reda på någonting om den personen. Om personen är mamma eller forskare eller lärare eller liknande. Då kan du ju ställa frågor kring just det. Nu är vi ju inte reporter, vi är inte journalister i våra roller när vi är ute som aktivister. Och därför tycker jag, man kan ju säga också vad man själv tycker om man är sån som står framför kameran. Och då blir det ju ett samtal i bästa fall, tänker jag, som kan vara bra. Men tänk också på att liksom inte ta över rollen för mycket, är min rekommendation, utan bolla tillbaks det. Du kanske säger några ord om vad du tänker och tycker och bolla gärna tillbaks till den du står med. Om du upplever att det är ett samtal som liksom flyter på bra. Men sen kan du också naturligtvis gå vidare till någon annan. Hur länge ska en livesändning vara? Det är en bra fråga och där har jag inga konkreta svar. Men det finns en poäng att låta den flyta på åtminstone 20-30 minuter och potentiellt betydligt längre. För det kan ju också vara så att i livesändning så kommer fler och fler in liksom och blir nyfikna. Och om man har för kort, då kanske folk inte hinner komma in förrän det är slut. Sen kan det ju vara att man börjar aktionen och det händer en hel del. Men sen kanske det blir lite lugnare och det kanske är en lång aktion. Och då är det inte fel, tycker jag, att avsluta den livestreamen. Man kanske säger att vi kanske kommer tillbaks. Man tar en paus, du kanske behöver ladda telefonen med en powerbank som jag rekommenderar också att ha med sig, en sån typ. Och sen sätter du igång det för kanske ett avslutande. Kanske polisen kommer dit och man kanske vill avlägsna folk och liknande när det börjar hända igen. Men då kan man köra igång en annan del. Det brukar jag tycka funkar bra. Yes, finns det några risker med att livesända? Ja, generellt så är det ju lagligt att livesända och andra typer av videoinspelningar i Sverige. Men om man sänder från civil olydnadsaktion så finns det ändå viss risk. Men den är ganska liten, i alla fall i normala fall. Jag har livesänt, som jag sa, under väldigt många gånger under många år. Och det är tre tillfällen jag har blivit gripen för det här. Ett tillfälle var faktiskt på en vanlig blockad i centrala Stockholm. Och det var väldigt oväntat eftersom det aldrig har hänt tidigare och inte senare heller. Men då gick jag runt när de satt och blockerade vägen med min kollega som var framför kameran.
Och en polis bara högg tag i mig och gick iväg med och tvingade mig att sätta mig på trottoaren tillsammans med de andra gripna. Sen så lämnade jag över livesändningen och som tur var kunde jag fortsätta, vilket var jättebra, med min kollega som hittade en annan. Sen gick jag faktiskt bort, eller tillbaks, så tänkte jag, nu är jag redan gripen, kan jag gå till blockaden och sätta mig. Så jag blev gripen för det, men och åtalad och dömd också. Men jag hörde faktiskt nu i helgen att det var någon som hade gjort exakt samma, fast de bara livesände då, och blev gripen. Men den här personen blev friad sen eftersom hen bara hade filmat då. Och domaren tyckte att det räckte inte. Det tyckte var intressant. Men den större risken är om man livesänder eller filmar på skyddsobjekt. Skyddsobjekt är någonting som är juridiskt skyddat. Viktiga byggnader som flygplatser, vissa myndigheter och liknande. Och om man då filmar de här byggnaderna så kan det vara känsligt. Då kan skyddsvakter komma och gripa en faktiskt för det. Och just nu är jag misstänkt för att ha filmat två sådana ställen. In på Bromma flygplats och även Göteborgs oljehamn. Men än så länge har jag inte blivit åtalad och dömd, så vi får se hur det går. Men det har ju hänt att folk har blivit dömda för att filma skyddsobjekt. Aktivister vet jag faktiskt inte om det har hänt dem. Men det kan mycket väl ha gjort. Mm. Några ord om vad man kan göra om man tittar på en livesändning. Det har jag inte gjort så mycket i klimatsammanhang, men när vi håller på med djuret så har jag fått hjälp av att dela livesändningen när den är på gång i flera grupper. Det kan vara liksom allmänna grupper, typ vi som gillar Stockholm eller någonting sånt. Det finns så, jättemånga sådana stora grupper, i alla fall tidigare. Jag har inte så bra koll på dem. Men om, det kan man testa liksom, att ta kontakt eller själv gå med på sådana och be folk att dela den. För då får den mycket mer visningar. Man kan också kommentera en livesändning, liksom skicka stöttande ord till den som livesänder. Och att man tycker det är bra. Efter livesändningen, vad gör man då? Jo, förutom att den ska publiceras och så, som vi pratade om tidigare, så är det viktigt att, eller om man inte har video inspelat, som jag ofta gör då med en separat kamera, då är det bra att ladda ner själva livesändningen. För man vet aldrig vad Facebook gör med dem. Nu har det visserligen inte varit något problem oftast, för den brukar ligga kvar där. Men man, om de nu av något skäl skulle vilja ta bort den, så har man i alla fall kvar då. Ladda ner en livesändning kan man göra om man är admin eller redaktör själv på en sida via Facebooks app. Men man kan också göra det via en annan app, till exempel det finns en som heter 4K Video Downloader som funkar bra för det. Jag brukar försöka att titta på sändningen i efterhand och se hur det har blivit och om man kan lära sig någonting av hur det blev. Det var ett konkret exempel där jag instruerade någon att hålla mikrofonen nära den högtalare som användes på en manifestation. Men det var ett misstag, för det blev så högt när mikrofonen kom nära högtalaren, så det blev helt förvrängt ljud. Så det var en typisk sån sak som man kanske inte kan gissa om man inte själv då kollar på livesändningen i efterhand. Man kan också lära sig av vilka frågor man ställer, vad som funkar och inte funkar. Naturligtvis så är det fint om man kan kolla på de kommentarerna som har skrivits och kanske kommentera själv då, svara om det finns frågor eller liknande, eller tacka för stöd. Det är alltid fint. Ja, det var några av de här grundtipsen som jag har. Jag vill också säga, man gör så gott man kan. De flesta av oss är amatörer.